Vi är i bilen. Bilen, den ligger i filen. Vad rimmar på filen? Jag ska leta fram den här kassen här. Ska vi leta upp vad finns i den kassen? Jävlar i helvete. Martin! Du såg videon va, som jag gjorde. Fuck i helvete! Den luktar skit. Han ska svänga vänster, vad fan han kör? Blocka min omkörning! Den ligger här någonstans! Nej! Det är okej, Fredrik. Det är inte okej! Men det är okej, Fredrik. Det är inte okej! Jag skulle bara lägga sig. Vad är ditt problem? Hopp! Hopp! Vi må bli! Ta och ring den! Ring den då! Jävla idiot! Vart är det? Har du ljudet på den här va? Ja då. Det har jag visst på! Vad kastade du den? Där ligger den! Ja, det var... I hate you! Ah, fuck.